Halv åtta på morgonen i Kina vinner Dongfeng Race Team tredje etappen av Volvo Ocean Race. Minuterna efter målgången är skepparen Caudrelier lättad. Det viktigaste är att vi vann den här etappen. Det är det bästa vi skulle kunnat önska oss. Att gå i mål först här i hemmahamnen i Sanya. Det är fantastiskt för de kinesiska seglarna i det här projektet. Ja, vi är mycket lyckliga idag. Om vi ser tillbaka till starten i oktober var det få som misstänkte att den här mixade besättningen av kinesiska rookies och franska nykomlingar skulle kunna ha en chans mot tävlingens förhandstippade favoriter. Men efter att ha tagit hem två andra placeringar i första etappen har Dongfeng Race Team blivit en faktor att räkna med i den här entypsklassen Volvo Ocean 65. I den här tredje etappen har den beslutsamma 40-årige skepparen och hans team, inklusive de två kinesiska nybörjarna, Kit och Black, segrat tre felfria veckor från Abu Dhabi till Sanya. Dongfeng seglade överlägset från starten och var helt ohotade hela vägen. Alla dagar var tuffa, men värst var det i Malacca. För i Malacca-sundet kan man inte kontrollera någonting. Vindarna blåser slumpmässigt och prognoserna är riktigt dåliga. Då var det nära att vi hade tappat ledningen. Vi gjorde det inte, men vi kunde ha gjort det. Jag tror vi förlorade 60 sjömil den dagen. Det är mycket. Hans team kunde inte ha valt en bättre plats för Kinas genombrott. De blev det första kinesiska laget att vinna en etapp i den 41-åriga tävlingens historia. Dessutom tog de samtidigt ledningen i den här 12:e omgången av Volvo Ocean Race. När de korsar mållinjen i gryningen i hemmahamnen Sanya hälsas seglarna förstås som hjältar. Dongfeng betyder drivkraft, vinnande kraft. Välkommen till kontoret. Medan Volvo Ocean Race-byn öppnade i helgen i Sanya vann Sirene du Zephyr seger i den svåra etapp 3. För att nå dit tvingades den kvinnliga skepparen Lorelei ta några avgörande beslut vid flera tillfällen. Det första viktiga beslutet var att segla nära Indiens västkust, vilket gjorde att Sirene du Zephyr kunde passera Sri Lanka i tätklungan. Men sen, när konkurrenterna valde den närmaste kursen mot märket vid Pulau B, valde Lorelei att gå norrut i närheten av Nicobaröarna. Det valet, kombinerat med ett gynnsamt vindskifte, gjorde att hon kunde gå in i Malackasundet som första båt. I Malackasundet blev den rike ännu rikare och vindarna gynnade ledarna, särskilt vindskiftet på morgonen den 19 januari. Det var då hela flottan fastnade i vindhål i flera timmar, utom Sonolento och Sirene du Zephyr. Efter passagen av Singapore får Lorelei den svåra uppgiften att kontrollera motståndaren i det 5 dagar långa slaget fram till Kina. Att hela tiden hålla sig mellan Sonolento och målet, eller den gynnsamma sidan just före vindskiftena, utan att öppna någon lucka för den brasilianske skepparen. Lorelei klarade sin matchracingfas perfekt och korsade mållinjen på måndagen 2:30 på eftermiddagen. Hatten av för Sirene du Zephyr. Nu blir det fest i Sanya. Den här svenska rapporten kommer från Niklas Krantz från Sittbrunnen. Ett speciellt tack till honom.